Ja, hej alla kära missionsvänner i Skandinavien. Jag är just i Krasnodar tillsammans med pastor Mats-Olof Rishol här från Moskva. Och vi har underbar konferens här nere. Vi åker runt här i Ryssland, olika ställen, olika regioner. Och samlar församlingarna och predikar och undervisar pastorer. Så Mats-Olof, hur har du upplevt de här dagarna? Jo, det har varit fantastiskt. Vi känner verkligen hur nätverket av Livets Ord-myndigheter blir starkare. Vi har 60 pastorer från Kaukasus, från våra menigheter som är samman nu. Och det är en fantastisk enhet. Det är liksom som om luften tar tag under vingarna på en väldigt ny och härlig måte. Och vi tar nya steg också. Vi pratar med pastorerna om hur vi ska arbeta samman, hur vi ska utveckla arbetet samman. Och det är ett väldigt tryck, och så är det såklart väldigt kul att ha med Carl Gustav hit efter så många år. Folk här älskar ju han som en hjälte för dem, och det skapar också en dynamik i arbetet när vi kan ha dessa stora evangelisationskampanjerna samman med Carl Gustav också. Så det har varit väldigt härliga dagar. Fantastiskt. Och jag blev så imponerad hur det har vuxit det här, och när inte jag själv har varit här och sett hur det har etablerats, församlingar och livsordsamlingar finns över hela Ryssland. Ja, visst, och på förmiddagen idag så la jag händerna på och installerade 5 nya pastorer här. De startade nya församlingar, så det växer hela tiden. Visst är det så att de flesta församlingar har blivit startade i missionärer som har gått från Moskva hit ner? Ja, så har det varit. De har gått på vår bibelskola, och så har de rejst ut där, och så startar menigheter, och så har ju dessa menigheterna igen då startat nya menigheter i sina grannstäder. Visst är det fantastiskt att vi får med, att det vi började för 30 år sedan och sådde in Guds ord i Ryssland, vilket frukt har blivit, och hur det bara växer och växer. Och det är fantastiskt, och tack för att du finns med, kära missionsvän, och hjälper oss, stöder oss och ber för oss. Det är underbart att få känna Gud tillsammans.